min farsa när jag var liten sa av med kallingarna. Vad sa du precis? Fabbe, ibland alltså, bror. Du är så dum i huvudet ibland. Det är otroligt alltså. Från hjärna till mun. Nej, det borde inte vara svärt. Men det bästa är ju när du ligger nedan där i sängen. Det blir aldrig dåligt. Så man vill ju veta vad inredningsexperten Ellen tycker om såna här sängar och inredningen hos Fabbe. Kan du ta ett kort imorgon hemma? Ja, jag kan göra det lite senare när jag flyttar tillbaka. Så mäktigt. För du facetimade ju mig när du var i Australien. Ja. Kom ihåg det. Simon skulle kunna spela. Jag var klar. Att jag inte tänkte på det. Jag var klar. Det var sista. Jag ska göra det 5 gånger. Att säga att det är varmt? Ja, jag lyckades. Och plus att ha med skjortan en gång. Du har inte lyckats. Nej, jag misslyckades. Ja. Jag löste. När jag såg din blick. Alltså, nu har du fått så lång ju. Väldigt lite hav. En vattenstad? Ja. Ja, Madrid är ju verkligen mitten i mitten. Nej, och Milano. Och då, vad är Sampdoria då? Ja, Milano är faktiskt Milano är faktiskt en jävla skitstad. Det är ju så jävla dålig stad. Nej, men det foten. Där är vi inte lika. Det är ju så jävla dåligt. Trots att man är modeguru, alltså, modeguru så är det så dåligt. Ja, men vet du vad man brukar säga? Ja. Vad sparar det bästa till sist? Han lägger alltså av. Fatta stämningen i Tokyo nu. Satan alltså. Japan, Costa Rica. Fatta om Costa Rica och Japan går vidare. Tyskland och Spanien ryker. Det här det är egna trädet du hade som du hade till Marokko vidare. Har du den eller? Nej, det har jag inte. Det är riktigt läppigt. Men Neuers agerande. Han har fått han drar ner sig Spanien i hålet. Fatta stämningen
I Tokyo nu, satan alltså. Alltså, Japan, Costa Rica vidare. Fattar om Costa Rica och Japan går vidare. Tyskland och Spanien ryker. Det här egna trädet du hade som du hade till Marocko vidare. Har du den eller? Nej, det har jag inte. Det är riktigt deppigt. Oh, fy fan, vad kul. Nej, men alltså på riktigt. Tyskland måste lägga sig. Om det här står sig 90 minuten. Ja. Hey, han är på toan och kör. Vet du vad som var positiv med förra bilden? Blev indiskt idag. Alltså varför är bajshumor kul ibland? Du har en hund hemma. De här två om inte pararna. Han har ju inte ens blivit hem. Han är ute så sent han kan. Sen bara tjuff in till biblioteket är öppna 5. Han är där till 7 till fotbollsmorgon börjar. Kolla chatten. 2 stycken. Så brökyl. Exakt, tack så mycket. Och... Men idag ska jag med det. Samtidigt som fan bara hittat ner lite för små byxor. Nej, alltså, men de är inte små. Kroppstrumpan alltså, idag. Jag ser ju var de tar slut och jag ser var de börjar. Om vi säger så här, Alstrands strumpor är det pösigaste han har på sig. Du har en riktigt tajt outfit. Men du gör det bra. Du gör det bra. Vart ska du nu? Vi ska tävla. Säg att du ska gå och byta tröja. Jo, den är fan. Nej, sluta. Det är så jävligt. Fan, men vi ska tävla. Sätt dig ner. För 20 sekunder. Ja, nu ska alltså Alstrand ut och byta tröja. 15-30. Alltså det är 20-26. Nej, ge oss 29 då. La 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 la. Hej! 29 straffar, tjalala. Nu fick man lite feeling ändå. Liksom, som att... ja, vi har att göra med 13,8 miljarder år sedan. Oh, jävlar! Att, alltså, det är några år. Om man säger 800 miljoner jämfört med 13,8 miljarder så är det sanslöst långt ifrån. Men det är också så här, helt omöjligt. Att... Hur många år före Kristus är det? Du får dra bort 2000. Ja. Fotbollsspelaren Karim Benzema. Just nu, ja. Han spelar ju nu svarar du inte på min fråga. Om du menar överlag? Svårt att säga. Killen har gjort en halv säsong på högsta scenen. Benzema har gjort hur många som helst. Jag tycker Benzema... Du jämför med Perron. Jag tror att jag ska svara. Nej, de spelar fotboll. Jag tycker Benzema är bättre än Kvaratskhelia. Ja, men... Killen har visat i ett halvår bara vilken kvalitet han har. Det är svårt att argumentera bort mot vad Benzema gjorde förra året. Ja. Men vi fick också tydliga... Mbappé fick vilan. Kommissarien. Jo, men Kommissarien. Slår de bort. Uff. Det är Schweiz som är kommer. Switch. De är vita, vad snackar de om? Oj. Är du helt bränd? Du bara, nu slår vi fast att de vita är Schweiz. Aboubakar, vilken idiot ändå. Ja, gör de ett mål till och ni kryssar. Vilken dum jävel. Det är inte så dumt. Han fattar ju ingenting den där. Vad säger jag? Okej, om det stod 5-0. Ja, de är all chans i världen. Brasilien har checkat ut. Var det Nico som gjorde till derby eller? Ja, han exakt. Han är så cool. Oj, brassarna. Alltså. Nej, alltså jag förstår ju inte. Svanen, bravo. Det är så kul när du kommer på det. Vänta nu, han är ju dum i huvudet. Men, ingen stoppar honom eller? Då står du och dansar med tröjan såhär. Vad händer? Det är så afrikanskt på något sätt. Så jag vet inte vad jag ska säga, men det är kul ändå. Poletten trycker i. Alltså, Fabian. Det är många som har velat höra vad du tycker om Jakob Bergström-värvningen till Djurgården. Ja, bra. Vill du inte säga mer än så? Alltså... Vi diskuterade innan du kom. Aha. Okej. Okay. Att Fabian inte vill säga så mycket mer så. Det var där vi landade. Jag tyckte det är en bra värvning. Nu har du sagt bra 4 gånger. Gjort det bra i Allsvenskan i Mjällby. 7 gånger. Hur tror du han kommer göra i Djurgården?
Jag tror att han kommer kunna göra det bra. Eller? Han är matchen på paddan. Det är mycket grejer i vägen för tvn. Ja, men det är där Axel sitter, så jag fattar att han har lagt en blomma där ändå. Bara vill fokusera på paddan. Dras ut en, skicka in idiotfråga till harry1.se också. Men vänta, jag står... Rocky, snyggt och praktiskt med planta över halva tvn. Liten blomma. Klart att det täcker lite väl två mycket. Två blommor. Minus, minus, minus på ägg, på ägg. Det är roligt att han bara, nej men alltså, det var ju 5 meter in på egen, på offensiv plan. Han bara, det var inte... Hur svår som helst. Hur svår som helst. Det var jätteroligt. Du var bra, absolut. Nej, men det var du. 2+. Men du har bara en skala 1-2. Folk måste ju få se den riktiga axeln. De ser ju bara den här söta lilla på. Du vet, som idag. Han var lite vidrig igår. Han tar med hunden idag. Förstår du? Killen är smart. Han tror vi är dumma, men alltså, vi ser igenom det här. Ställa fötterna på så idag. Ja, men, såhär, när de beter sig riktigt illa med den här ska poängfävling som vi har... Nej, Lukas. Sånt jävla påhopp. Onödigt. Verkligen. Han hade skrivit, känner du igen namnet ens? Nej. Han skrev sin första kommentar i våra watch. Lukas Perez kommer in. 2+. Och har ett ganska rejält personpåhopp här. På lille Ben. Lyssna inte på honom. Det är bra att Ben är ovetande. Det är bra att han sitter med ryggen mot skärmen. Så han ser inte, han kan inte läsa kommentarerna. 9 andelar sålda nu. Det är en andel kvar på Simon. Gå in på dob.1/big... Nu. Det är jävla kul. Va? Att du skriver. Jag kollar din lapp. Vad skrev du? Här. 0 till... 12 månader. Är man 15 år och 12 månader? Ja, 16 år. Du också. Nej, 15 år, 2 månader, 15 och 9 månader. Du talar om att säga att vi inte är smart. Ja, är 16 år. Ibland så orkar man inte. Det är en så här dag när man är helt off. Nej, jag är säker på att han är 15 år. Jaha, du menar att... Hur långt bak i släkten skulle du gå för att... Ruggig fråga. Utmaning. Ja, eller hur? Det hade varit en grov utmaning. Ja, det, nej, det är nog bara jag. Det är nog bara jag. Ja, men säg, hade du klippt din moster eller Messi först? Jag vill veta. Jag försökte linda in det. Säg bara, hade du klippt den eller Messi? Bra, du skriver in och styr upp det lite. Där måste jag göra er besvikna. Det är inte ni som uppfattar det, det är chatten. Åh, pappa. Nej. Det är lite värre. Vill ni köra klart då? Eller ska vi skjuta det? Jo, eller? Du som vill köra den här piss där. Jo, men det har varit det roligt. Messi! Han blickar! Messi! Messi! Nu ska du ha den! Jävla idiot. Jävla dåre. Det är trean och den över fyran. Ja, du fick ju göra rätt. Nej! Jag ska fira. Ja, men det är så smutsigt. Det är så smutsigt. Pittiga jävla Ahlstrand får poäng för det där. Jävla pissspel. Det är jättekul ju. Pittiga jävla Karlqvist. Jo, men det där är ju bara kul. Jag räknade det som dig, Ippe. Och då hade jag ändå fel. Jag trodde du var trea. Typiskt Arsenal. Ja, viktigt att Dumfries nolla spricker också. Tonen. Dumfries nollan är borta, tror jag. USA! USA! Ja, men du kan de lika gärna kryssa. Amerikanska publiken, de bara... Straffar direkt icing. Bara. Fan, är offside. Oh. Nej, det är ingen som blir offside, det är dund. Åh, klämmer! Vad är det? Det är det. Alltså, han spinner, släpar. Han slajsar. Det där är ju vad Axel tycker är överskattat mål. Sven Volter. Sven Volter. Minus Volter. Minus Volter, precis. Svennis. Minus! Den här var enkel för mig.
Är det is? Gör det här. Kanske ska tänka på Karlskys framtid som ja. Det är bra, ni får inga poäng och jag är sämst på det. Det är ändå fint att man får svaret, men man fattar absolut ingenting. Hur kan Ole Donedoff bli Ola Toivonen? Nu kommer Nu får fan komma in i bild och förklara dig. Kom och motivera den här. Ta här. Det här är helt sjukt. Ja, det är alltså det här. Mannen bakom resen. Mannen bakom bilimanierna igår. Ja, vad jävlar. Ni fattar inte, eller? Nej, kan man säga. Men det är så jävla bra den här. Ole Donedoff. Man olar. Om man olar, Ola. Ska vi ola om saken? Jag har aldrig hört. Då har vi Ola. Ja. Och sen... Jag var inte jättepigg när jag gjorde den här. Så jag insåg att det var lite... Så det där är Toivonen. Såklart det är det. Det är Toivoven. Toivoven. Det är inte så vedertaget. Men bara för att förklara. Ja. Vad heter det? Var det att det var en leksakstoy? Och leksaken var en hund? Leksakshund. Vove. Alltså det var ju en leksakshund. Ja. Så man översätter det på svengelska. Så blir det ju Toivove. Och det ska vi bara fatta, tänker du? Det tycker jag. Jävla bra. Ja, det var där, tycker jag. Okej, men det var om Kalle ville höra det här. Att innan matchen, jag hade varit så jävla dålig hela året. Ja. Så här, jag är ju verkligen ingen bra fotbollsspelare. Men när man kör sjuan ska man ändå kunna göra lite schyssta grejer. Jag har varit så jävla kass hela året. Och så tänkte jag, fan, den här matchen måste jag höja mig. Så sa jag bara i ringen innan matchen så här att grabbar, idag avgör jag matchen. Det är så bra här. Bara gå in med den känslan. Ja. Nu vet ni det, boys. Och sen så har vi ju så här... Ja, de är ju. Ja. Det tror oss att upprepas, känns det. Men jag kan säga att jag gjorde ett mål när vi har en frispark. Så här lång frispark, typ som på planen här, 20 meter längre bak. Ja, så långt. Nej, lite krydd, men ta allt jag säger med nippa salt. Ja. Nej, men i alla fall. Och sen så slår de in frisparken. Så kommer Karla på bortre. Tredje person. Höger. Man ser hur bollen kommer perfekt så här volleyläge. Drar upp den i första krysset. Kul. Tack Karla. Tack så mycket. Tack så mycket för ett inhopp. Och otroliga tävlingar. Karla. Hela sändningen. Sändningen var 2+, men du tog den till 4. Ja. Ensam. Du får äran att säga hej då till tittarna också. Men hej då. Eurotalk. Ja! Gör den hända! Jag har micken där uppe när du skriker. Vadå? Om du skriker så behöver du inte ha den så nära för det blir lika. Det är så tråkigt. En bild. Ge mig en sekund då. Men såg du att vi såg vad fan satt du där? Nej. Han sa att du googlar stället vi ska äta på. Han ville se om jag hade bra svar. Han blev pizzaexpert. Han började zooma in på kanterna på pizzan. Alltså du är så sjuk. Vad är det för tävling? Japan. Gör lite mer kaotiskt. Men sen är det tydligt. De har ju respekt för Japans Japans kontré. Samtidigt som du ringer. Klart att det är en seriös studio. Ritet blir avbrutet. Är det SVT? Fabian! Vad snackar vi för lön? Nanskog out. Sign on bonus. Vem går ut? Nanskog. Vi hörs imorgon. Bro, du värvar till SVT. Vi har fixat deal live i TV. Nanskog ut, fan det in. Kalle tar allt fokus liksom. 15-0-0. Ja, men vi har ganska, Marco ska få present. Vi har en ganska fiffig lösning. Vi har en fiffig lösning. Eller ja, fiffig och fiffig den är inte. Du firas du i juni eller? Nej. Va? Det hade ju varit jättesjukt. Jag fick dock fiffig frågan. Lösning, ja. Vi firar inte mer. Jag har ju namnsdag 2 maj. Mm. Så då mina föräldrar frågade när jag var yngre. Mm. Ska vi fira er då istället? Ja. Fråga om de är dumma i huvudet. Nej, det ska vi inte göra. Va? Det var någon kille, Åslund bland annat. Någon kille som heter Martin Åslund som ville ta bild. Ja. Men gubbar, jag ska bara göra en grej. Det såg så jävla god ut tycker jag. Kalle B's alkoholfria. Riktigt god.
karaktären. Vänta nu, ska du, han ska skicka i sig hela, han sänker den. Vad är det som pågår? Fan bra, lite långsam men... Riktigt schysst. Vad var det som hände precis? Jag fattade ingenting. Ja, men det såg så god ut, ja. Jävla legend du är, alltså. Alltså, jag är helt ställd. Fan. Jag måste bara, hur gör man? Okej, okay. Här kan jag göra. Jag har haft nymfparakit. Ha? En gång till. Nymfparakit. Som heter Pacha. Ta fram en bild på en nymfparakit. En sjukdom. Ja, det är det. På bilden. Helt sjukt att den enda fotbollsklubb jag kommer på det är Derry. Det har Djurgården. Jag bara, det är Derry! Måltidsmässigt, är det gulasch? En rykande gulasch. Alltså het, alltså som att det är varmt. Ja, alltså någon spelare som är het. Alltså det är ju bara, det är bara att man tänker därför att Tutto kör det som en... Alltså som de nej, jag tänker bara att det är en soppa liksom. Ja. Okej, men ge mig något hetare då, alltså måltidsmässigt. Vad heter det? Som man äter i fjällen när man doppar... Någon chili cheese, när man doppar... Fy fan. Smält jäddar. Vad heter den? Kan man stört på den? Ja, det är det. Karis lasagne är fan hett alltså. Spanien med boll igen. Laporte. Och här vi måste vi se mer rörelse. Eller inte nödvändigtvis mer rörelse, men... Fabian Ahlstrand med en robot. Så såg Fabian Ahlstrand i en fotbollssoffa hos företaget Dobb där han satt och följde fotbollsmatchen under VM. Och hösten 2025, fem år senare, så hittade man honom... Gata matten. Ja, tre år senare. Jag tänkte att det var 2020. Och jag skulle säga, hittade man honom livlös? Och sen var det så här, just det, men han skulle vara där. Jag måste skriva ett bättre manus. Ja, och vet du vad det roligt var? Passningar tidigare i turneringen. Vad tycker du om hans roll? Han är väldigt mycket boll och kliver väldigt högt upp från mittback. Mm, nu blir det ju att han får stå typ på mittplan. Alltså, egentligen skulle jag vilja se att kanske att reagerade på Flanleys kommentar bara. Egentligen skulle jag vilja se att kanske att man använde att Simon skulle kunna spela lite högre upp. Stopp, stopp. Ullas, drick vatten. Alltså kolla hur rädd han är. Man kan tro att jag har ta ut det på gång. Tack, för jag sitter inte där. Andra gula. Va? Hej då! Goodbye! Va? Goodbye, Paredes! Goodbye, my friend! Du har förtjänat skiten! Nej, det var... Vadå? Nej, det var inte Paredes. Det var Pesella. Eller Peseja. Är ni säkra? Ja, du ser det där. För annars hade de ryggat mer, men... Vad har du skrivit? Vad är det på något? Wales. Åh, alltså, hur glömmer jag Wales? Det är inte sant! Jag skrev fucking Wakanda! Jag går inte på något annat.
10 sekunder. Jag har lagt en siffra. 2, 1. Ta micken. Nej, säg något på arabiska. Så blir det lite seger intervju. Säg någonting till alla marockaner ute i landet. Så... Ge oss talet! Kulturell appropriering när man säger 25% marockanska tala för marockan. Hur ser det ut hemma hos Harry? Där. Min morsa på FaceTime! Det är kaos! Couscous-kaos! Bråkar om micken. Släpp micken då! Kör nu Harry! Jag vet inte vad jag ska säga. Vad fan är det som sker? Det är helt sjukt! Ja. Första afrikanska land till semifinal i VM. Ja, det är så som satans gåshud. Vad tycker du om Amrabat? Borde Adlas? Ja, det borde han. Ganska jämn match. England är överlägsna. Var är de överlägsna? Okej, jag överdriver. Men är något lag det bättre så är England. Ja. Du har Djurgården satt i derbyn i 15 år. Vänta med den där derbyseger. Så... Jag vet inte vad man kommer komma ihåg i historieböckerna, men... Du får komma ihåg ditt. Vi får komma ihåg det här samtalet. Det finns dokumenterat. Det är det här samtalet vi refererar till om 50 år när vi pratar om den här matchen. Att England dominerade matchen. Frankrike tog hem guldet. 50 lax. 50 lax? 100%. Så du hade gjort det för 20? Vem bryr sig? Ja, då kan du väl göra det för 20. Exakt. Ja. Alltså... Du kan ju ta argumentet vem bryr sig och sen bryr du väldigt mycket. Jo, men... Har du gjort för 50? Stå på stadion på skallen. Det jobbiga med den där personen är att när du väl har fått den där 20 lax och sen har det gått en vecka, då har du ingenting kvar att göra med håret. Du har liksom, du bara snaggat av. Ja. Du får börja på noll. Det måste vara en challenge. Nej, det är inget. Vadå? Jag tycker det. Okay, vadå? Chouaminis mål är ett skitmål, tycker du? Det är ett jättebra skott. Oj! Men nu får du ge dig, domar! Det är andra gången! Vem pratar du med ens? Det där var ju fan whiplash-skada. Alltså. Det här är fan straff. Alltså. Det är så men den här var är han ifrån? Ecuador måste man vara ifrån. Han är sämst. Måste vara. Vad passerar du för? Det här tycker jag. Skicka in bolljäveln. Ja, men jag blir galen ibland alltså. De ska leta efter det perfekta läget. Men det kommer inget perfekt läge. Varför fattar de aldrig det? Det är ju bara att passa hem till målet. Jag gillar inte de där. Alla kan ju knacka in bollen. Jag gillar inte de där chipparna från mitten. Det ska ju komma från kant. Ja, men det blir ändå lite kaos, fattar du? Ja, där, hörna direkt. Ja, det kom från en kant. Behåll den. Jo, Slå den snabbt. Du tar det i. Nu är det ändå hård här. Ja. Det var ett Maradona-mål, tyckte expert Fabian. Romero guldkort. Mycket bra. Nu rullar korten in. Insticket. Sa du inte Maradona? Vad sa du? Sa du inte Maradona? Om? Alvarez mål. Jo, det var ju ett Maradona-mål. Ja, du lägger ju fan med. Har du en utmaning? Nej. Stick. Jo. Jo. Han gjorde ett vid målet. Det var då alltså, jag gjorde också en. Och så gav jag honom invigningen. Så nu hade han dig kvar. Vilken trött han bara. Det var inte ens give me five någonting. Det var jättedåligt läge. Så jävla onto something. Okej, Fabbe ska... Ska jag vara helt ärlig? High five honom. Tack Niklas. Få sitta andra här också. Alvarez. Det är Maradona-mål! Sluta! Bollen suttar höger, vänster. Messi massen. Messi massen. Var det? Ja då. Messi massen. Jag måste bara få invigen. Kommer invigningen. Alltså, är det för mål? Vänta nu. Det är Maradona mot England. Vem är vem är det? Mål! Det är Gakpo! Det är offside. Är han uppe?
Tog du in han? Det är klart jag, det är min gubbe. Till skillnad från dig så tar jag ut min gubbe i laget. Mäl. Fan. Oförtjänt att du får poäng. Big Nine också. Aha. Och ATG. Och mitt spel i laxen. Bam! Nej, den här vill jag ha en repris på. Så jävla Det är så jävla kul när jag har följt den här spelaren i de senaste 3 åren också. Han har blivit så här bra att han får sitt genombrott här. Det är så fint. Det är oförtjänt. Han har varit iskall den här varsin. Iskall. Nej, ruggig. Iskall. Ah, är det Tom katten? Jag bara Tom Brady skrev. Jag men ska Tom först och stöka det. Men hur många Jerry har vi där ute, fotbollsspelare? Jag vet inte. Jerry... Tom... ge oss svaret. Jerry Mina! Det är Jerry! Ja, precis. Det är Mina! Det var ju kul. Jag tyckte också var Ray. Ni vet det spelet. Det är ändå rimligt. Vi pratar ju Saudi. Just det, så var den här galna gruppen. Maradona gör ju sitt supermål mot Grekland. Och sen matchen efter... Mot Nigeria så blir han ju tagen på dopingtestet. Hoppa! Skruva bort det! Det där är ju mål. Jag älskar det att du kollar det så här, så kommer den. Så klass... Vad är det som händer? Rullar, bakas och tas med liksom. Fan vad rädd jag vart när jag började låta. Ja, det är en härlig, vad är det? Knytkalas. Vi har haft det då. Men visst var en god? Galna New Orleans. Ja, okej. Okay. Först första snön har fallit och is har spridits över våra hav. Pappa Ahlstrand är i julstämning och skriker Karl-Enat. Det låter som en replik på typ tomten i fart i alla barnen också. Alltså Arvid har bara vann. Arvid vann, det måste vi lösa. Vad fan är den börjar? Du sjöng väl rätt? Fy fan vad det stinker det här. Tyst i hela huset. Smaka lite. Vad hänt? Vem är det som skrivit in? Andreas Persson. Har du hämtat det från avstängningen i H3N? Andreas Persson. Ska jag berätta en sak? Norra, jag fick ingen avstängning. Noll matcher fick jag. Domarna gick på min linje. Vad gjorde du för något då? Slogs. Hallå, Sané! 17 gånger pengarna! Nej! 17 gånger pengarna. Han bara, om det är kråka då kollar jag inte om det är mås. Han blev fågelskådare nu också. Ska det? Alltså, men vad gör... Alltså, Peter... Det är en häftig spelare för att han har sån arbetskapacitet och teknik. Säg topp 10 i världen? Ja. Nej. Alltså, jag gillar Bruno jättemycket, men topp 10 i världen är nog magstarkt. Hör du lilla freudianska felsägningen där? Så du sa Bruno. Så är Bruno? Ja. Det kanske gjorde, jag tänkte inte på det. Ja, i så fall måste jag ju tvätta munnen. Klipp, Twitch, kör, do your work. I så fall måste vi tvätta munnen. I alla fall, jag var helt förvirrad. Han kör lilla cirkus. Fyra gubbar som har liksom United-koppling. Och så är det Lisandro som startar Argentina. Finns ju lirare liksom. Men ändå i Europa League. Bruno, Portugal. Dalot är bra. Shaw startar för England. Ja. Sen är det liksom Eriksen. Och ändå är United inte bättre. Maguire startar ju för England. Säg det igen. McGuire. jag gillar bara att du... Du ser min min. Ja, det är bara landslagsspelare på landslagsspelare. Det har inte vi. Har vi någon? Ni är väl ni på Europa League eller vad? Du skulle styra upp, sorry. Nej, jag försöker få Axel att styra upp där. Ja, vi måste kika på det. Det blir kul. Mm. Det hade varit jävligt kul. Det en billig klippning på som gick där ute. Han var det som när han gick igång. Ja. Aladdin, ja. Hercules, Lejonkungen. Nej, så svagt. Men synd, för du började med att droppa Lejonkungen. Och det är en karaktär. Det är ingen karaktär. Nej, det är exakt. Du var ju tvungen att... Och då tänkte jag ju så här, men ja. Har du någon favorit i Lejonkungen? Men sen började du ju Aladdin, Hercules. Vad svarar man på den? Är då man bara Scar? Mufasa. Mufasa är ju... Han dör ju. Jo, men han är ju... Spoiler alert. Han är ju... Oh. De tänkte se den ikväll. Done deal. Vi presenterar för Dob FC McMagen! McMagen, ruggig Hall of Fame dessutom. Och vi har en till ny förvärv.
Suck my balls. Nej. Det roliga är att jag inte tänker på det. Jag kommer på det mitt i meningen. Oväntat nog är det Fabbe som förstår först. Det är helt overkligt. Fabbe knäcker den direkt. Fan. Hej, hallå. Du läser upp det med sånt jävla engagemang också. Det är så här. Ja, nej men det är tråkigt. Nej, du beter dig mer som att du är sjuk. Nej men så här, tävlingar för mig, om du kommer med i min vänkrets, jag har aldrig spelat något för äran. Det är så här, det blir ingen grej för mig. Utan det är ju brutala straff eller cash, då är det ju en helt annan grej. Det här är så här, man får en jävla medalj. Jag kunde inte bry mig mindre. Du får ju även en dumstrut. Jag vet inte om jag vågar tävla med dig. Jo, men dumstrut. Med dina villkor, brutala här, straff. Dumstrut eller något riktigt så här äckligt straff. 87, fråga till studion från verkligheten. Vad har ni för yrkesmässiga drömmar och mål? Vad vill ni egentligen syssla med om dagarna? Börja med dig Fabbe. Inte vara här i alla fall. Varför byter jag från Socora? Men jag tror han skulle vara given tid. Viktigt att Fabbe inte får några poäng där. Ja. Ja, säger du själv. Va? Ja, det är det. Oj! Oj, oj, oj! Vadå jätteliten procent? Mål på inlägg. Alltså inlägg är ju inte alls farligt. I fotboll. Jag fattar att du pratar om fotboll. Inte så långt är jag med. Ja men alltså tittar du på liksom, och det är därför liksom, många lag undviker att slå mycket inlägg i ofarliga ytor för att det är såhär. Vad är det nu då? Bara från ingenstans. Sågar inlägg. Det andra eller tredje gången han gör det idag, så ni vet. Kondonen, han bara... Jag tror att han håller med om att du kan vara grinig i tävlingar. Ja, men han har ju vuxit upp med mig. Jo. Det grundar sig att jag fick höra en story att jag spelade för mig knuff mot farfar när jag var 3 år. Torska, slog brädet i huvudet på honom. Så den här vinnarskallen, jag frågade... Vänta, du slog brädet i huvudet på farfar? Ja, när jag var 3. Gick det bra med det? Ja, jag tror det. Jag ställer ju frågan, jag spelade ett väldigt framgångsrikt mitt ungdomslag på Blacka. Viktor Lexell, komplimang Axel. Till höger? Det är du som är lik Viktor Lexell. Fast jag tror inte till höger i bild är ju ändå Fabbe. Det är inte jättelikt. Fabbe har ju checkat ut. Vadå? Om vi kollar in den kameran, då går det mycket bra. Vadå förlåt? Den kameran? Mm. Och så sjunger du någonting. Mot Italien 1970. Klapp-klapp-spel, sen får ju Pelé bollen utanför straffområdet och han liksom... Vi kör lite charader här. Han står utanför straffområdet med bollen. Du får gå in i kameran. Han, här är det. Hur ska jag stå här bak? Ja. Ska du beskriva hans... analyser av målen? Det är ju fusk, han pekar att han... Kolla hur Pelé bara släpper ut bollen här. Det är såna onödiga pilar. Och så bara så dunket till bortre. Vänta nu. Där. Ett helt vanligt fotbollsmål. Alltså man ska demonstrera det där. För er som inte har sett det, om man ska beskriva det. Pelé får bollen fel, vänder om, slänger ut till överlappande yttermittfältare som slår in bollen i öppet mål. Vilken plats var den här på? Ja. Fabbe, kan du? Fabbe, kan du demonstrera? Det är just. Charlisons mål i snyggar. Är det Charlisons mål? Var ett avgörande mål? Hur kan det vara med på listan? Vad sa du? Hur kan det vara med på listan? Alltså, i början så måste jag ändå, min farsa kuppade in den här ganska rejält. Han tycker det här är VMs snyggaste mål genom tiderna. Han tycker det här är helt otroligt mål. 0-0. De har inte ens gjort ett mål va? Jo, ett mot Frankrike. Hörna va? Nej, vi har väntat. Ja! Fabbe, vet du vad vi gör? Yes! Ska vi ta upp lilla handen?
Vinka Danmark hej då. Ja, bra. Ska vi göra det? Om vi har några danskar som tittar på oss så vinkar vi er hej då och tackar för ett tackar för deltagandet. Ja. Ni har varit till stor underhållning och vi är tacksamma för Axel och Elmander. Förlåt? Och sa de Elmander? Jag sa bara att man kan ha konstiga åsikter ibland, att du tycker att det är en av Sveriges främsta spelare genom tiderna. Men han hade en dålig målskörd i Djurgården, eller? Vem? Elmander. Vadå vem? Inte prata med oss och sen checka ut. Ja, verkligen. Nu får du rycka upp det. Jag har till och med lagt undan telefonen hela dagen. Ja, det uppskattar jag. För din skull. Abbe. Dålig målskörd i Djurgården hade han inte. Om du ställer en fråga, ja, måste du också kunna... Då måste du vara med på svaret. Mm. Akta huvudet. Skit i huvudet! Det här är vår bästa cashen att vinna i sista sekunden. Ut med dansken! Det är ingen offside här, va? Men det spelar ju noll... Oh. Thank you, God! Fabbes keps får smaka. Klickan. Ja, speeden har han är inte fullt lika. Nej. Som... Nej, men det är faktiskt... Men det kan man ju inte liksom... Nej, men det där har inte jag uppfattat tidigare, att det är så där jättegrovt. Men jag tror också att det var för att han hade tagit en löpning precis innan, så han var lite trött. Ja. Alltså, du låter som en förälder. Du vet så här, ni vet, det fanns ju alltid någon förälder som alltid tog sitt barns... backa barnet och tog dess parti. Du är ju den med Messi. Det är fly förbannad. Han vet inte hur han har kommit till startelvan. Han har bett Palacios att ställa sig upp och börja värma upp. Och det är ett par svordomar här till andra tränaren för att McAllister, han skulle inte alls spela den här matchen. För han är fly förbannad på andra tränare och det ser ut som att det kan bli någon mexikansk halshuggning här på bänken. Men jag återkommer när jag vet och hör mer. Det ryktas om mexikansk halshuggning nere vid bänken alltså. Och det låter ju onekligen. Vi kan ju gnugga bra, Harry. Är det Mexiko eller Polen? Mexiko, eller i veckan. Backman? Ja, jag också. Är det någon som håller på Polen här inne? Nej. Så tror jag. Nej. Men framförallt att det är Mexiko som har eventuellt lyckats landa. Men vet du vad man tror? Mexiko kommer höra att det är slut. Att de måste fram. Då kommer ju Saudiarabien göra mål. Då kommer kontra in. Det vet man ju. Jag flyger förbi. Har du aktion, ja? Ja. Just det, du har det. Har jag verkligen. Per Wahlstrand, rykten som gör att Oskar Hiljemark ska ta över Kalmar. Kommentar. Vi pratade om det innan ju. Ja, inte fast inte i sändning. Nej. Är det sant? Ja, det är sant. Nej, men jag har ingen aning om vad han gjort. Men det var någon som sa att han var liksom omtyckt. Det är som Rodrigo de Paul. Nansale El Shirari. Och känslan är Mexiko börjar starkt, Saudiarabien börjar gneta sig in i det här. Och där tappar vi kontakten med Fabian. Jag ska gå vidare till Angel Di Maria och Lionel Messi med boll. Och Enzo Fernandez. Någon klippte kabeln. Ja, i alla fall. Men den passningen slås bort av Acuña. Acuña med en inte så fin. Och Polen har ett läge och kontra här. Men de slår också bort passningen och det vänder tillbaka. Argentina med ett fint läge här. När det är Enzo som kommer boll. Försöker ta in den till Julian Alvarez. Men den är lite för brant. Och Alvarez lyckas inte få tag i bollen. Det är inspark Polen. Mm, och där ser vi ju prov på Alvarez snabbhet i djupled. Och det är absolut ett anfallsvapen som Argentina har. Djurgården är ju lite överklass. Överallt, laget är ju lite liksom lite samma som Bayern på något sätt, men framförallt det är väl som att Örgryte är överklass i Göteborg liksom. Vad är Djurgården, Fabbe? Där har vi den. Vad är Djurgården? Hela Stockholm. Är det utmaning? 5 poäng. Är det? Fick en utmaning av kontrollrummet. Nej! Alla är inte fint. Det är liksom otrolig intern beef med en kille i laget. Alltså Rodrigo, vad sysslar du med? Men lugna ner dig. Ja, men vad gör han? Men det är det jag menar. Du ska alltid vara så arg. Jag älskar när Fabbe från ingenstans blir arg över något som inte du bryr dig om egentligen. Mm. Nej, men så här, okej, ett bolltapp, två bolltapp, tre bolltapp. Men nu är du uppe på så här... Tvåsiffrigt. Ja.
Berätta Sean, intern grej med någon Vi har ju en amerikan laget som är målvakt. Yeah, här med Deschamps, så frågan har ju ställt varför tar av Giroud? Så nice med reporter står och frågar tränaren. Det mål inte Giroud i allsvenskan. Han svarar ju så här, Giroud hade lite känning i baksida lår, vi var tvungna att ta ut honom. Sen jag har pratat också med Henri, han vill inte att han ska spräcka den målskydden som han har mot Danmark. Så jag var tvungen att spara honom, men det är skönande. Vad är det för försvarsspel? Jag är inte nöjd med försvarsspelet, det måste hända någonting. Just nu en poäng i gruppen efter krysset mot Tunisien och eventuellt då en förlust mot Frankrike. Tror du att bytet var planerat för Fabian eller tror du att det kommer nu direkt efter att de har gjort mål? Ja, det är en bra fråga. Det... Shit vad ställd man måste bli som expertkommentator ibland. Det är därför bra att Backe har sina anlitade polska experter som ger han all information så han har svar på tal till allt. Alltså, du förstår inte hur stor du har blivit. Du förstår inte hur älskad du är. Jävlar. Men alltså... Vänta, här kommer målet. Jag måste kolla. Oj. Åh, vilken tabbe. Alltså, den här kärleken får du efter att du har svikit tittarna. På vår första... Kolla på han, PlayStation. I 12:e. Och vad har Fabbe? Ingenting. Va? Vill du bara gissa på något? Du sa att du pratade om Giro. Ja, men Giro första målet, det var ju... Vad gör du? Ja. Ja. Det låter spel, ja. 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 Men då säger vi... ett... Ja, men jag tror man ska skriva upp det. Ja, nej, men... ja men, har du skrivit upp det då? Nej, jag har inte skrivit upp det med någon. Det grundar sig i farsan. Du får ju frågan, du får en raka frågan. Hur kommer det sig att du sover utan kalsonger? Det grundar sig i farsan sa av med kallingarna. Ja, Fabbe. Den där kommer leva vidare. Ja. Nej, det är ju Fabbes... Det var inte super... Det var någon som hade tryckt upp en t-shirt där det stod bara av med kallingarna. Men vi har vevat några gånger i den här studion. Men det var ju roligt bara för vi satt också och dog av garv efteråt. Ett alltså, coolt fotbollsland liksom. River, svinmäktig klubb. Du har varit i Argentina. Ja. 4 år sedan. Precis 4 år sedan. Är jag där. För 4 år sedan befann jag mig där. Ja, det var mäktigt. Du var ju på finalen! Jag var, just det! Sean var ju på finalen i Madrid. Nä. Jag var i Buenos Aires. Vet du mycket? Fick inte du ett kontraktförslag till slut? Ja, det var luddigt. Det var ett luddigt förslag, men det var ändå förslag. Du hamnar ofta i luddiga situationer. Ja, det var rörigt hur det där kontraktet skulle göra. Jag blev ju totalt såhär rådig. Ja, du bara försvann. Jag försvann. Jag hittade det samtalet. Ah, okay. Aj, nej. Och så bara sa okej. Okay. Men han här var kvar några månader till. Det var jag, Fabbe, Acke Björn. Reagerade. Det kanske blir liknande scenario här som vi såg igår mellan Holland och Ecuador. Började lite trevande. Sen så gjorde de varsitt mål. Och sen dog matchen lite grann, Fabian. Mm. Mm. Just det. Fabbe fick lite tung häfta där, så vi måste gå ner till planen igen. Det är ett jävla tempo ner till planen. Vi måste ner till planen. Sabri Shvaxi, vad händer? Ja, nu är Deschamps uppe och skriker bara attack de Dorote, attack de Dorote. Det betyder attackera på högerkanten. Han har sett svaga länken med och vi får se om Hjulman kan justera det här. Kanske byta en kant på Mäle. Till mig. Nej, men vänta lite. Jag andas. Vad fan är det med dig? Man måste prata göteborgska så Harry fattar. Jag måste tänka lite. Okay, jag måste skriva upp några. Det inte... Mellan dobbarna. I vilken matchminut blev Zidane utvisad mot Italien 2006? Då räknar vi alltså... X. Alltså man räknar från 90. Så det blir liksom 100. För övertid är ju 30 minuter. Men man räknar från 90 till 120. Ja. Alltså det är en jättetydlig fråga. Men var du tvungen att säga det? Det är en jättetydlig fråga. Tänk om någon hade glömt det. Ja. Det där är jag tror det står. Jag kommer inte ihåg.
Det var jättedumt. Det var jättedumt. Så vi bara bestämma innan. Ska vi räkna poängen i slut? Alltså här. Så vi ska vi räkna eller inte? Alltså det här blir ju inga poäng till totalt underskatt. Jag älskar honom. Argentinare också. Han är fransman. Han är född i Argentina. Han är fortfarande fransman eller? Ja. Jag vet inte bli så arg på honom. Men han kunde välja Argentina. Ja, det visste jag faktiskt inte. Nej, jag spelade River. Ja. Alltså första klubben eller? Nej, sista. Men det är därför Griezmann är argentinare också. Ja. Som du säger, Zlatan. Kroat! David Trezeguet, född i Rouen, Frankrike. Hittade du bara på? Hej och välkomna till dag 3 av dessa uppesittarkvällar vi har. Tom, det där var för dåligt. Du blir för... För André Pops. Nej, han är ju jättebra. Ja. Men alltså så här. Exakt! Victor ljuger och säger att det är fel kamera. De bara driver med mig. Jag är otroligt Det där kockad. Var otroligt. Fort. Har du något försvarstal på riktigt eller ska du bara... Ja, exakt. Faktiskt. Nej, har du någon överklagad eller inte? Ja, men Jalkemo börjar prata om sig själv när vi har liksom den största skandalen i tävlingens historia. Så kommer Jalkemo prata om att han har 232 poäng. Men det här måste jag måste alltså, få... Den stora skandalen är att du har fuskat. Ja. Jo, exakt. Alltså, ingen bryr sig om mig. Jag är 200 poäng bakom. Men du leder och ska ta svar från den som ligger sist. Åttondelsfinalerna rullar vidare. Vi ska titta på Marocko, Spanien och sen så är det ju Portugal mot Schweiz. Spännande matcher ikväll, eller hur? Ja, vilken kväll vi har fått upp. Vilken härlig kväll vi har sett fram emot. Det är den 17:e VM-dagen, det är den 16:e watchalongen. Vi har två högintressanta matcher. Först ut Marocko, Spanien. Sen Portugal, Schweiz och däremellan Kahoot bland annat. Ett nytt tävlingsformat tillsammans med er tittare. Vi har pausunderhållning med annat quiz. Vi har analyser, försnack och däremellan lilla pausen. Varmt välkomna. Watchalong nummer 16. Eurotalk Watchalong presenteras i samarbete med ATG. Höj mästerskapstävling. Ihågkommet som en jävla fuskare. Mm. Som Ben Johnson. Din smutsiga. Skäms. Sätt på den där jävla dumstruten på Fabbe istället. Jag kan inte... Fabbe. Jag nekar till brott. Jag tycker att det är högst beklämmande. Det är att se en tävlingskommitté. Alltså här, jag måste ändå kunna försvara lite mer. Jag tycker att det är högst beklämmande att, att man är så motarbetad av tävlingskommittén. När man har liksom bidragit till en stor fest som varit väldigt populära de här tävlingarna. Och så är man så motarbetad av tävlingskommittén. Nekar du att du har skrivit det där till Sabri? Jag nekar till allt. Vem är det Sabri har haft den här konversationen med då? Det får du fråga honom. Han hävdade ju att det var du nyss. Ingen kommentar. Fabbe Pauli. Nej, Fabbe är på den nivån. Kommer ihåg, det var ju för några år emellan. Kahoot bland annat. Ett nytt tävlingsformat tillsammans med er tittare. Vi har pausunderhållning med annat quiz. Vi har analyser, försnack och däremellan. Lilla pausen. Varmt välkomna. Watchalong nummer 16. Eurotalk Watchalong presenteras i samarbete med ATG. Höj mästerskapstempen. Spela på VM hos ATG. C-more sändningar från fotbolls-VM. Streama från 249 kronor i månaden. Carlsberg. Alcohol free. What's your game day?